Ja, utvecklingsresan av Taigon har varit en fantastisk och rolig resa. Vi har haft tillgång till otroligt bra kompetens både internt och tillsammans med våra samarbetspartners, inte minst inom klustret men även bland våra leverantörer. I tekniksamarbetet med Hudding så har vi utvecklat en koppling. Den kopplingen sitter mellan motor och växellåda. Det är en dämpande koppling som dämpar vibrationer över hela varvtalsregistret. Den ger en högre åkkomfort och en längre livslängd för drivlinan. Ja, men det viktiga med samarbetet inom hydraulikklustret som vi har, det är ju då utbyte av kompetens, erfarenhet, samarbete. Vi har ju jättemycket nytta av det och vi kan också attrahera ny kompetens tack vare den höga nivå på teknik som vi har. Idag har vi haft ett jätteviktigt besök, jag säger det viktigaste HK har under 2022. Det är Eva Lindberg och Katrin van Heverbeke kom. Eva Lindberg är alltså regionstyrelsens ordförande. Katrin är regional utvecklingsdirektör och det vi pratade om omställning. Hur ska den här omställningen mot ett CO2-neutralt samhälle gå till? Och där är Hudding, HIAB, som jag har varit och hälsat på hittills, två otroligt viktiga spelare. Samverkan inom HK innebär att lyfta alla styrkor. Alla har unika styrkor. Lyfta dem och få alla att komplettera varandra. Det är någonting helt unikt som inte går att replikera.